favoritkaffe med kanel. God morgon, älskling. God morgon, Anna. Du ser trött ut. Lite. Det är tidigt. Jag vet. Sätt dig. Okej. Vad gör du? Jag gör kaffe. Bara kaffe? Inte bara kaffe. Jaha. Ditt favoritkaffe? Med mjölk? Ja, Och kanel? såklart. Jag frågade inte idag. Jag vet hur du mår. Hur då? Du var tyst i morse. Det stämmer. Varsågod. Det luktar perfekt. Prova. Det är precis rätt. Jag är glad. Du gjorde min morgon bättre. Det var planen. Nu känns dagen bra. Då är mitt jobb klart. En snäll komplimang. God morgon. God morgon. Fint väder idag. Ja, jättefint. Soligt och lugnt. Det känns bra att gå ut. Det ser jag. Verkligen. Ja, du ser glad ut idag. Åh, tack. Jag ser dig varje morgon. Det är sant. Idag ler du mer än vanligt. Jag känner mig lätt idag. Det är en bra känsla. Ja, det är det. Ditt bra humör gör morgonen bättre. Jag tänkte inte på det. Små saker är viktiga. Du är väldigt snäll. Bara ärlig. Tack för att du säger det. Varsågod. Nu mår jag ännu bättre. Då är mitt jobb klart. Jag hoppas du får en bra dag. Tack. Detsamma. Vi ses imorgon. Vi ses. Och behåll det där leendet. En bra dag enligt taxins regler. God morgon! Är idag en bra dag? Eller gör vi den bra? God morgon. Det är inte dåligt än. Inte dåligt är inte nog i min taxi. Jaha? Varför då? Enligt mina regler är dåliga dagar inte tillåtna här. Det låter seriöst. Och lite roligt. Väldigt seriöst. Jag har till och med bevis. Bevis? Nu är jag nyfiken. Titta! Ljuset är grönt redan. Det är ett bra tecken. Du har rätt. Jag gillar det här tecknet. Och här är lite bra musik för tur. Den här låten är perfekt på morgonen. Ser du? Dagen lyssnar på oss. Till och med trafiken känns lugn idag. Ja, snäll trafik. Det är sällsynt. Kanske gillar den din attityd. Så klart. Jag pratar med vägen varje dag. Och svarar den dig. Med gröna ljus. Alltid. Då måste idag vara speciell. Den är speciell för att du märkte det. Det ska jag komma ihåg. Vi är nästan framme. Ingen stress alls.
Resan var snabb och väldigt trevlig. Det betyder att min plan funkade. Ja, mitt humör är mycket bättre nu. Bra. Min del av din bra dag är klar. Tack! Jag ska fortsätta ha en bra dag. Gratis kaffe idag. God morgon. En kaffe att ta med. Tack! God morgon. Kul att se dig igen. Kul att se dig med. Som vanligt, Ja, tack. kommer strax. Det luktar väldigt gott här idag. Tack. Vi gör vårt bästa varje morgon. Det gör ni alltid. Förresten, idag är en speciell dag. Speciell? Hur då? Vi har en liten grej idag. Jaha? Vad för grej? Gratis kaffe för gott humör. Verkligen? Det låter toppen. Ja, eller så är det bara en bra dag. Jag gillar den anledningen. Här är ditt kaffe. Tack. Vad kostar det? Ingenting idag. Det bjuder vi på. Wow, det var en trevlig överraskning. Vi gillar att få folk att le. Det gjorde ni. Min dag känns lättare nu. Det gör mig glad också. Jag kommer att minnas den här kaffet. Då har vi gjort vårt jobb bra. Ha en underbar dag. Detsamma. Njut av ditt kaffe. Beröm på jobbmötet. Anna, tack för att du kom till mötet. Självklart. Jag är här. Jag vill prata om ditt senaste projekt. Okej. Du gjorde ett väldigt bra jobb. Tack. Resultaten i marknadsföring är bra. Jag är glad att höra det. Teamet gillade dina idéer. Det betyder mycket för mig. Du jobbar hårt och är fokuserad. Jag försöker verkligen mitt bästa. Jag ser det varje dag. Tack för att du ser det. Om du fortsätter så här ser jag en befordran. En befordran. Verkligen. Ja, inom kort. Det är jättebra nyheter. Och jag har mer goda nyheter. Jaha? Du får en bonus den här månaden. Wow. Tack så mycket. Du har förtjänat det. Jag känner mig väldigt stolt just nu. Det ska du. Det här ger mig mer självförtroende. Fortsätt så, Anna. Det ska jag. Tack igen. Ett samtal från ekonomi, bonusen. Hej, Anna. Det här är ekonomi. Hej. Ja, jag lyssnar. Jag ringer om den här månadens lön. Okej. Du får en bonus. En bonus. Ja. Den är redan klar. Wow. Jag visste om den, men inte så snart. Chefen bad oss göra det snabbt. Det är en trevlig överraskning. Bonusen kommer med din lön. Den här månaden. Ja, den här månaden. Det väntade jag mig inte. Du gjorde ett väldigt bra jobb. Tack. Jag försökte verkligen. Det kan vi se.
Det här gör mig väldigt glad. Jag är glad att höra det. Det känns bra när jobbet betyder något. Det gör det verkligen. Behöver jag skriva under något? Nej, allt är klart. Det är toppen. Du ser det snart. Tack för samtalet. Varsågod. Ha en bra dag. Detsamma. Den här dagen är redan bättre. Rabatt och en present. Hej. Jag vill ha den här chokladen. Tack. Hej! Bra val! Tack. Jag vill unna mig något idag. Det låter som en bra plan. Jag hade en bra dag på jobbet. Det är kul att höra. Vad kostar chokladen? Idag har den lite rabatt. Verkligen? Vad bra. Ja, det är 10% rabatt. Ännu bättre än jag trodde. Och det finns mer goda nyheter. Mer. För stamkunder är den andra gratis. Gratis choklad. Ja, en liten present från butiken. Wow! Det väntade jag mig inte. Vi gillar att överraska folk. Idag är full av överraskningar. Då är det en turdag. Det känns verkligen så. Här är dina 2 chokladkakor. Tack så mycket. Varsågod, hoppas de smakar. Det ska jag. Det här gör mig glad. Små glädjeämnen är viktiga. Ja, det är de. Ha en söt dag. Ett samtal från förr. Hallå? Hej, är det Anna? Ja, det är det. Vem ringer? Det är en vän från universitetet. Verkligen. Wow! Ja, jag hoppas att jag inte överraskade dig för mycket. Jag är överraskad, men på ett bra sätt. Jag tappade bort ditt nummer när jag bytte telefon. Jaha, det förklarar mycket. Jag hittade det idag i mina gamla anteckningar. Jag är så glad att du ringde. Jag med. Det känns konstigt och fint. Hur mår du nu? Jag mår bra. Jobbar och bor här. Du då? Jag mår bra. Idag är en väldigt bra dag. Jag är glad att höra det. Jag tänker ofta på vår tid på universitetet. Jag med. Vi hade bra dagar. Vi borde inte tappa kontakten igen. Jag håller med. Låt oss ses snart. Ja, låt oss ta en kaffe tillsammans. Det skulle jag gärna vilja. Vad sägs om i helgen? Det funkar för mig. Toppen! Jag skickar min adress. Och jag sparar ditt nummer nu. Samma här. Inga fler tappade kontakter. Det här samtalet gjorde min dag bättre. Min med. Vilken fin överraskning. Omsorg och omtanke på skönhetssalongen. Hej, jag är här för min manikyr. Hej, välkommen. Varsågod. Sitt. Tack! Det känns skönt att koppla av här. Vad bra. Hur är din dag hittills?
Väldigt bra. Jag vill njuta av den här tiden. Perfekt. Jag ska ta hand om dig. Tack! Jag uppskattar det verkligen. Dina naglar är redan i bra form. Det är kul att höra. Jag ska vara väldigt försiktig idag. Jag känner det. Dina händer är försiktiga. Jag gör alltid mitt bästa för mina kunder. Det gör stor skillnad. Förresten, den här färgen passar dig jättebra. Verkligen? Jag var inte säker. Ja, den passar dig väldigt bra. Det får mig att le. Du har väldigt fina händer. Tack! Det var en fin komplimang. Varsågod. Du förtjänar det. Jag känner mig redan mer säker. Skönhet hjälper oss att känna oss starka inuti. Jag håller med. Vi är nästan klara nu. Jag gillar resultatet väldigt mycket. Jag är glad att höra det. Jag känner mig fin och omhändertagen. Då är mitt jobb klart. Ha en fin dag. En liten kvällsöverraskning. Hej! Jag är hemma nu. Välkommen hem. Du är äntligen här. Dagen var lång, men väldigt bra. Jag är glad att höra det. Kom in. Det luktar verkligen gott här. Det är för att middagen är klar. Middag. Lagade du mat ikväll? Ja, jag ville överraska dig. Det var så snällt av dig. Och det är inte allt. Vad menar du? Titta på bordet. Oj, wow. Blommor också. Ja, du förtjänar något speciellt. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Du behöver inte säga något. Jag känner mig så varm inuti just nu. Jag ville bara att du ska slappna av. Den här dagen ger mig bara fler gåvor. Då gjorde den sitt jobb bra. Tack för all omsorg och kärlek. Jag älskar att få dig att le. Jag uppskattar dig verkligen. Låt oss äta medan det är varmt. Ja, låt oss njuta av den här kvällen tillsammans. Hemma känns bäst så här. Mysigt, lugnt och fullt av kärlek. Det är min favoritkväll. Anna pratar med sig själv. Det är så tyst ikväll. Ja, dagen är äntligen lugn. Jag gillar den här lugna stunden. Du hade en speciell dag. Ja, den började bra i morse. Och jobbet gick också bra. Jag fick en bonus. Jag ler fortfarande. Du jobbade hårt för det. Sen ringde min gamla vän mig. Det var en överraskning. En väldigt fin överraskning. Allt kändes snällt idag. Jag känner mig tacksam och lugn. Du ska känna dig stolt. Såna dagar händer och jag förtjänar dem.